Ner på Jonsson ska se, det gäller att få ner farten in i chikanen där. Jordan. Jessica är till uppe på en andra plats och Lundberg kommer stenhårt in i chikan. Oj, vilken rullig Andreas Eriksson! Två tärtvar! Jonas Larsson i ledningen, vi kommer på andra platsen. Dennis Lundberg från Jessica är till uppe på en andra plats och Lundberg kommer stenhårt in i chikan. Jonas Larsson i ledningen, vi kommer in mot varv nu på tredje varvet. Så det är Jonas Larsson före Dennis Lundberg. Så har vi då Robin Holmberg på en tredje plats. Jonas Larsson inne på gulflaggsområde och vi ser att Jonas Larsson... Ja, helt tvivlöst. Det känns liksom lite grann så. Andra grejer där nere, vi har Anna Tullan som är han. Och det rycker igen runt den här åsen och kämpa. Det får ni göra, vet du. Det gick bra, men så att... Lund också med Forsunda med 2-2. Lund 2-2.
gräset. Missar i chikanen nere på fjärde plats. Vi har lite så. Ja, när vi kommer loss från ytterspåret har vi ett bra läge. Så har vi helt åt pipsvängen och fel ålder. Med en startnummer 804 som är Örnedal då. Ja. Han gör en rullning och lägger sig på taket. Nils Andersson kommer ut på banan igen. Rullning. Ja, vad hon kan hitta på, man kan jaga kapp. Riktigt duktig tjej på Åke. Ja, Eriksson som driver MSC som har verkligen matchat med killarna ordentligt. Vi ser att Oliver Eriksson har problem just nu och smyger runt och Vilgot Nilsson från Lahore. Ska du se ett akta stativet så helt jävla. Är det ditt eller? Nej, det är inte mitt. Som tur är. Jag tror kolla Vilgot Nilsson gör en attack här men Oliver Eriksson håller emot. Ja, han håller emot. Han har åkt ett varv nu. All right.
lägga ner Benny Olsson! Ja, Helge bra på problemet. Ja, Emelie gjorde inte den här gången. Nu var det Becke själv den här gången som bäckar runt som är säger himma. Upp i ledningen Benny Olsson för Roland Börjesson, Rosa Lerin. Och sen har vi då Göran Cedergren som ligger och utmanar om tredjeplatsen. Benny Olsson har sett sig Ja, definitivt ingen omöjlighet. Börjesson är som jagade bakom nere på andra platsen. Börjesson som vann här förra året ligger i vagen bakom för att kunna försvara titeln. Rosa Lerin alltså på tredje plats med Göran Cedergren som gick i källaren på startplattan och fick... Det var alltså alldeles ett bra grepp här i A-finalen för veteraner. Då ser vi nu att Roland Börjesson börjar nu utmana Benny Olsson. In i chikanen så gör väl Benny en sista. Enligt Roland Börjesson och Rosa Lerin ligger inte speciellt bakom Roland Börjesson, men Börjesson gör ju en bra startböj istället. Det blir liksom lite jojo-effekt. Vi är ute på det tredje varvet. Det är Benny Olsson från SK Helsingborg och Team Pair of Tracy. Nu har han fått en större lucka mot Roland Börjesson. Spännande. Ja, ja, det är riktigt spännande. Ska Börjesson kunna försvara sin titel, då gäller det att han verkligen spelar igen. Micke Svensson är på bud då, vill jag minnas. Ja, det var en ganska russinkaross att säga, men ja, maskin gick bra. Den var värdanvänd om man kan uttrycka det så. När dynamitgubben mitt i för att rikta den så har den kanske blivit lite slätare. Men ser vi också att Roland Börjesson har nu fått lite känning igen och vi tappar jättemycket på Rosa Lerin där borta och Cedergren. Ja, det är Lerin stannar ju. Ja. Och nu är Börjesson i kapp med Marcus Berg Olsson. Den här första platsen då. Där är Olsson alltså, Helsingborg-ledningen för Roland Börjesson och Fjärås. Så har vi då Göran Cedergren från Rosendals sportklubben på tredje platsen. Sitt Volvo-skåp. Ja, och då försvann det mycket plötsligt. Vi kör vidare. Han bort med batteribyte inför juniorfinalen. Vi har Benny Olsson ifrån Helsingborg i ledning för Roland Börjesson. Borta i Malcolmböjen är vi. Och där är det Benny Olsson med gul flagg runt hela vägen. Där vi har Rosa Lerin också i stående där borta. Och det är Benny Olsson ifrån Helsingborg och Pair of Racing i ledningen. Så är Roland Börjesson som ligger strax bakom. Vi är ute på sista varvet. Ner på backen. Så är Roland Börjesson. Det är Benny Olsson. Roland Börjesson försöker göra en attack. Det är Benny Olsson. B-final, A-final.
grann. Han åker ruggigt bra fram och Adam Karlsson och Tommy Flink följer med väldigt fint där på andra och tredje platsen. Lite överande från Lundberg där bakom nere på fjärde platsen gör att luckan fram emot tätrion utökas något. Men tätrion, de är sjukt samlade där borta. Det är som de sa på den gamla goda tiden, Humlegårdsfattan. Platsen, nu ska han kunna vinna på Masters 2015. Det beror på Victor Fahlgren. Ja, det gör det. Och han åker fruktansvärt fort fram i ledningen. Och han kommer nära en rullning. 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 Så i ledningen kommer in i chikanen. Stenhård satsning, jagas av Victor Fahlgren som gör en kanonkörning på andra platsen. Tobbe Flink alltså i ledningen kommer Evan Racing. Och det är jätteöverraskning för mig. Jag vet inte vilken lucka han vann i första tävling Vela Cup för två dagars. Det var bara någon månad sedan han gör sista målet som blir junior. Och den börjar ryka lite grann nu. Riktigt ordentligt där under motorlocket. Ja, det ser nästan ut som att man tappar lite bort. Håker den närmast igen. Ska han kunna göra någon utmanande gest här nu då? Ja, det är så. Och kolla nu. Det börjar ryka om Lundbergs bil också. Det här är Tommy.